Skådespelaren Jito Kumbuka har gått bort efter en tids sjukdom. Stjärnan spelade i storfilmer som Bound for glory och Brewster's Millions. Han var också känd från kultserien Roots. Det var i tisdags förra veckan som skådespelaren dog i Atlanta. En släkting skriver på Facebook att nära och kära var på plats med stjärnan under hans sista timmar i livet.